uppgift 8, vi har två uppgifter där, eller frågor, lös ekvationerna, så har vi A där. 1 dividerat med x dividerat med x dividerat med 5 är lika med 0. Så om vi multiplicerar båda led med, eller alla termer med 5x, så har vi 1 multiplicerat med 5x dividerat med x dividerat med x multiplicerat med 5x. Den här skulle föreställa 5x. Kanske det blev lite konstigt där. Så dividerat med 5 är lika med 0. Så har vi 5 är 1, x är 1. Så har vi 5 subtraherat med x upphöjt till 2 är lika med 0. Addar vi båda led med x upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 5. Så x är lika med positiv negativ roten ur 5. Alltså vi tar roten ur där. Okej. B. 2 dividerat med x adderat med x dividerat med 2 är lika med 3. Så om vi gör exakt lika som vi gjorde med a, vi multiplicerar båda led med 2, multiplicerar med x, alltså jag tog dem. Det är exakt samma som jag gjorde med a. Så har jag 2 multiplicerat med 2x dividerat med x adderat med x multiplicerat med 2x dividerat med 2 subtraherat är lika med 6x. Den och den. Och ser vi att det här är, blir 1. Och 2 blir 1 också. Så har vi 4. Och därmed x upphöjt till 2 är lika med 6x. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 6x. Och därmed 4 är lika med 0. Varför det? Därför att om vi subtraherar båda led med 6x. Så får vi den här ekvationen. Så har vi PQ-formel. Så har vi x är lika med. En negativ p som är negativ 6 dividerat med 2 plus minus roten ur negativ 6 dividerat med 2 i kvadrat subtraherar med q, det är 4. Så har vi 3 plus minus roten ur, det är 3, 9 subtraherar med 4. Så har vi, vad blir det? 3. Positiv, negativ, roten ur 5. Så har vi x av 1 är lika med 3 plus roten ur 5. X av 2 är lika med 3 subtraherat med roten ur 5.